Fifth nummer 24. Vänta lite. Jag var tvungen att klistra normalfördelning som finns i eran. Heter formelblad. Okej. En Galtung-bräda är en anordning som används för att illustrera normalfördelning. Kulor släpps ner och ändrar riktning genom att passera ett antal spikar. Kulorna hamnar i olika fack och antalet kulor i facken blir ungefär normalfördelat kring mitten av brädan. Okej, vid ett experiment släpptes 1478 den. Och vi har 16 fack. Så, i fack 6 hamnade 136 kulor. I fack 7 hamnade 223. I fack 8 hamnade 281. Hur många kulor bör ha hamnat i fack 5? Så om vi kan dela 16 fack då, den här 16 fack, i två delar som vi har gjort här. Så om vi tar där. Så ser ni det. Så om jag ska göra en figur som nästan lika som eran. Så kanske. Det är nästan inte så riktigt, men inte lika, men ungefär som den som ni har där. Så om jag kunde rita lite där, kanske. Om jag tar två av dessa, så 7 och 8 som motsvarar den här. Okej. Och två till. Kanske kan ta en röd då. Två. Så. Som motsvarar den här. Och resten, så ni är jättelång den här nu, jättelång den där. Så kan motsvara den här. Den här kan jag göra. Så. Där, tre. Så vi är intresserade med 5 och 6. Det är den som vi är intresserade av. Så har vi. Fem. Fack 5 kallar vi för x. Addera med. 136 stycken skulle motsvara 13,6%. Den. Okej, så vi måste ha 13,6% av alla kulor, 1478. Så 1478 multiplicerar med 0,136. Så får vi 1478 multiplicerar med 0,136. Så får vi 201. Så 201. Så har vi x plus 136 är lika med 201. Så drar vi båda led med 136. Så har vi x är lika med. Vad blir det? 16. Va? Ser. 201. Så drar vi med 136. 65. Det ska vara 65. Stycken som hamnade i fack 5. Cirka.